Nu ska vi titta på metallbindning. Hur en metall sitter ihop. Och metallerna, de har ju några egenskaper som skiljer dem från de flesta andra ämnen. De leder elektrisk ström. På andra ord, man kan använda dem som till strömsladdar och annat. De är smidbara. Med andra ord, man kan forma om dem lite som relativt enkelt. De är också metallglänsande. De första två av de här egenskaperna, de beskrivs enkelt av när vi vet deras bindning, hur de sitter ihop. Och i en metall, där sitter atomerna så pass tätt ihoppackade att de yttersta elektronskalen går ihop. Och det här leder till att elektronerna rör sig fritt emellan atomerna så att de har ett moln av delokaliserade elektroner som håller ihop positivt laddade joner, metalljoner. Och den här egenskapen, att det finns ett bad, kan man säga, ett gemensamt moln av delokaliserade elektroner, som här, det förklarar dels att de leder elektrisk ström. Elektrisk ström, som du kommer ihåg, det är ju laddningar, elektroner, som färdas genom en ledare. Och när de kommer till en bit metall, ja, i och med att där finns det fria elektroner, när man knuffar in elektroner i ena änden, då kommer de sen ut i den andra änden. Genom att det trycks på av elektriska spänningen. Smidbarheten, att de kan formas om och smidas, det har också att göra med hur de sitter ihop. Det är ju inte själva metalljonerna som dras till varandra, utan det är det gemensamma elektronmolnet som håller ihop dem. Och det här innebär att om man utsätter dem för en kraft och formar om en bit, flyttar helt enkelt en bit av dem. Ja, elektronmolnet, det är ju fortfarande där, håller fortfarande ihop den, men vi har nu ändrat form på metallbiten. Två viktiga egenskaper som förklaras just av de delokaliserade elektronerna som delas mellan alla atomkärnorna.